Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det fredag och jag och Emily anlände precis till GOS och hon hoppar. Dora. Vad ska vi göra idag? Nej men, kolla vad jag gick förbi där! Ja. Nu ska vi gå och vi ska lämna lite saker till Svenska Hästars Värn. Och sen ska vi på besök i Fager. Och sen ska vi äta lunch med Johanna. Men först ska vi kolla lite, gud vad lugnt och skönt där. Man kanske kan passa på att gå till Börjes monter när det är så här lugnt. Ja, det tycker jag. Här kommer present från Frank. Nej men, alltså wow. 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 Alltid velat ha en sån här. Jag ska hänga på min vägg. Så, nu ska jag lämna lite bilder från Frank till Svenska Hästars Värn som man kan vinna i deras lotteri. Och han ska även överlämna en annan gåva för han har ju sålt bilder så att han ska överlämna sina pengar för alla tavlor och sånt. Alltså Emelie. Sen är klockan typ 11:30 nu så vi ska strax gå och äta lunch. Jag är skithungrig, jag hoppas verkligen att det finns pannkakor. Så, nu har det blivit dags att äta lunch så att jag och Emelie hämtar upp Sanna från Fager. Och så väntar vi bara på Johanna. Hon ska också med och äta och så ska hon få sin present från Frank också. Vad fint! Här är en present från Frank. Varsågod. Så. Alltså det är redan redo att äta oliver. Ja, så att inte alla gör det. Det är gott. Alla utan jag. Oväntat. Ja, jag vet, hon är så. Kolla här, Frank sitter med oss vid bordet. Det känns som att han är här. Han sitter med mig. Han sitter med dig. Men visst, känner ni hans närvaro? Ja, jag känner ja. Ja, men man känner en liten trygghet. Ja. Okej, nu är klockan 15:25 och vi är klara. Ja, vi ska så åka nu. Hur länge är parkeringen till? Det var nog inte så här länge. Tänkte vi skulle åka tidigare. Tredje parkeringsböten på 2 veckor då. Förmodligen. Nej, det blev lite längre än vad jag tänkte. Jag tänkte typ så att vi skulle vara hemma vid 4 eller någonting. Ja. Så att jag hade nog bara betalat parkering till 2:30. 2:30 kanske. Och klockan är en timme för mycket så att gissa om jag har fått parkering med min otur. Jag har tur så det kan ju gå 50-50 nu. Ja, hella jag fått böter. Alltså fått en i tredje böten på 2 veckor. Fy fan alltså. Men, har vi köpt något? Nej. Bettskivor. Vi har köpt bettskivor, sporrömmar och en jävla massa fika har vi varit köpt nu på Ica inför hemvägen. Så att nu så ska jag hem till stallet och rida Millan och Fia. Sen ikväll kommer Jessica, så ska jag hämta henne på stationen. Har jag fått böter? Nej. Ja. Nej, jag har inte fått böter. Klarade jag mig nu för att du var med? Jag sa ja. Nu ska vi fika och lyssna på emo-musik. Sen syns vi i stallet. Ska bara hitta mina nycklar. Fan, har tappat sina bilar. Tappat mina bilnycklar. Han har inte förvånat mig med den här varan. Alltså, nu är det lördag och jag filmade inget mer igår, alltså jag var så trött. Och så red jag
jag red Millan och sen fick jag hjälp av Tim i stallet att rida Bonnie. Och sen red jag mina kusiners pony Fia. Och sen skulle jag åka hem och chilla lite och sen skulle jag hämta Jessica på stationen i Nässjö. Men tåget var över 2 timmar försenat så att... hallå, när kom tåget in? Typ 1:15? Ja. Så att vi 1:15 hämtade henne på stationen och idag gick vi upp i 7 då. Ja, jag gillar att sova länge men det fick man inte göra idag. Nej men klockan är typ 10:50, tänkte jag säga, vi gick upp vid 7 men klockan är 10:50 nu. Nej, klockan är 7:50 och vi ska åka till stallet. Det är storm ute, alltså storm. Och, varför gör jag så? Vi släpper ut hästarna. Sen ska vi åka till GOS igen. Vi är inte taggade på att gå ut i denna storm. Och jag måste byta till jättetjocka, gosiga täcken på hästarna så att de inte fryser ihjäl idag. Ja. Okej, vad har vi, vad är klockan? Klockan är 08:52 och vi sitter redo, jag, Jessica och Emily. Vi saknar av Maxim. Så har vi 8:55 eller 8:50? Jag tror 8:40. Ja. Eller ändrar du dig? Jag tror jag skickar att ni kunde komma och se det som tåget var så jävla sent. Ja, just det. Men ska jag 8:50 eller 8:55? Jag får reda på om vi ska åka utan den eller inte. Vad sådana fika? Jag tror du skrev kom 8:55. Då kan du inte klaga på den. Nej, hon har 3 minuter till godo. Men... jag gillar bara, klockan är 8:55 här sitter jag och äter chips. Nej, men... jag har ätit en bulle. Åh, fan. Ja. Men... vi får väl vänta på Maxine då. Ja. Vet du vad Maxine har med sig för fika? Jag skojar, vi väntar ändå. sen mot GOS då. Vid 11 ska jag stå i Hippolyts monter. Jag kan lägga upp ett inlägg om det så länge. Det kan jag göra medan vi väntar. Okej, här berättar jag säkert något jätteviktigt, men vad jag inte vet om är att jag filmar i slow-mo utan ljud. Och jag inser då nu att jag har lyckats filma typ 10 klipp i slow-motion här, och det är ju inget ljud. Men här får ni en trevlig liten slow-motion-film på lunchen med Johanna och Johanna. Johannas kompis och Melissa och hennes mamma och även Jessica. De åt jag i alla fall lunch med och det var väldigt trevligt. Ja, som ni ser här i den fina slow motion. Ja, men jag har ju då en ny kamera och jag har ju uppenbarligen inte lärt mig den ordentligt. Men ja, det ser väl lugnt och harmoniskt ut här. Det var det inte egentligen. Nej, jag skojar. Det var harmoniskt. Nu är klockan 4. Och det var ett tag sedan jag filmade. Jag har skaffat ett bett. Man ser bara en kolaflaska, men det är ett bett här i, men jag ska visa det sen. Huk mer. Jag var ute i Hippolyts monter en stund. Fått en noppo som var väldigt välbehövlig. De säljer ju inte det här innan någonstans. Jag ska väl inte köpa något med. Men jag tänker så här att jag ska gå och besöka Back on Tracks monter här nu och kolla på en gering. Va? Vad passas det på? Vad menar du? Nu är det energidrycka igen. Nej, jag har ingen energidryck i handen. Jag såg. Det var Jessica. Såg. Det var Jessica. Hur är det på dig? Ja, verkligen. Du håller på. Vi nej. Bara såg. Vi bara går vitt när vi såg. Vi bara klunkade i sig. Fan. Kolla här. Den här tycker jag är jättefin. Prova du, jag har tops. Lite, vad jag har typ 57. Kolla vad det är för storlek på den där då. Men det var fin annars. 57? Men det gick inte. Eller vad var det? Ja, jag har stort huvud. Det är med. Oj. Men, och utsläppt hår också. Men ska man inte se ut så här eller? Jo. Jag förstår inte. Eller ett i alla fall. Och en också. Nej, alla med.
hoppade lite till här då. Och sen gick vi till Svenska Hästens Vän. Där jag träffade två tjejer som heter Alva och Edith. Som har vunnit en bild på Frank. Hur gulliga. God morgon. Nu är det söndag. Klockan är typ, vad är den? Strax efter 8. Och vid klockan 9 så har jag hoppträning med Bonnie. Så jag har släppt ut Frank och Millan. Och så är Bonnie kvar inne. Mm. Hon har fått frukost inne för att hon ska ju träna då. Jag ska börja göra Johnny dig strax, Bonnie. Men, faktiskt. Jag ska visa allt jag köpte sen, men jag hinner inte det nu. Men några nya saker ska jag ha på träningen. Och det jag ska ha på träningen är såklart min nya hjälm. Om vi kan öppna den. Hallå. Ska såklart ha nya hjälmen från Back on Track. Ja, den ska jag ha idag. Och senare, idag, jag vet inte varför jag ska berätta det nu, för jag ska göra senare, skötsamma. Sen ska jag även ha detta fantastiska schabrak. Team SMJ, ja. Lägger vi det där, det ska jag ha. Nytt pannband och nytt schabrak. Det här är dressyrgrejer, så det ska jag ha på dressyrträningen som jag har med Millan senare idag. Och även matchande flis till. Oh my god, vad fint. Men en sak till. Jag ska idag testa ett nytt bett på Bonnie. Och det är bettet. Hallå, fokus på bettet. Så. Och det är bettet Sally ifrån Fager. Som jag ska testa hoppa henne med idag. Alltså, det är så fint. Wow. Jag kan inte lägga på sidan. Så, nu är träningen klar och Bonnie har fått lite mash i boxen. Är det mumsigt? Åh. Men Bonnie skötte sig jättebra och hjälmen var väldigt skön att rida med. Och jag satt. Sitter bra på huvudet känns som. Känns säkert faktiskt. Ja. Men nu ska vi gå upp och äta någonting, jag har inte ätit frukost eller någonting då. Och kanske inte ha någon typ av koffein. Ja, så Bonnie ska stå i boxen och äta mashen lite stund, sen har hon fått lite hö där. Och sen ska hon få gå ut till Frank och Millan, för att Frank står och ropar efter henne och vill att hon ska komma nu. Men du får vara där och vila lite först Bonnie, sen får du gå ut idag. Nu har Jessica mockat alla boxar, alltså hon är så himla duktig på mocka. Det har du lärt dig snabbt. Det är bäst. Ja, du är bäst. Så att det slapp jag göra idag, mocka. Yay. Jag har suttit och kollat lite när mina kusiner har tränat med sina ponnisar också. Nu skulle jag mockat egentligen då, men det har ju Jessica gjort. Yay. Kolla, hon har fyllt deras nät också. De får mat i sina nät i hagen. De har fyllt. Perfekt. Så jag måste fylla på kraftfoder. Eller jag har gjort i ordning mash till dem. Men deras kraftfoder var slut så jag måste gå upp och hämta en säck i stora stallet. Måste jag göra. Och så ska jag fylla vatten i hagen. Men
Jag ska också putsa mina stövlar. Fast jag ska ha de andra på dressyrträningen. Men jag ska byta bett. Jag funderar på om jag ska testa detta bettet idag på Millan i dressyren. Det är Franks bett, Bianca. Jag funderar på om jag ska testa det på Millan idag. Så jag bara nere på Millan. Ja, jag funderar på om jag ska testa det på dressyrträningen med Millan. Eller om jag ska testa ett annat. Jag får se. Men jag tänker så här att jag ska visa det andra jag köpte. Hjälmen har jag redan visat. Det svarta schabraket har jag redan visat. Så jag ska visa det andra. Okej. Här. Ett par sporremmar i lack. Fokus. Där, tack. Sporremmar i lack. Alltså jag vet faktiskt inte om jag kommer använda det. Det var att Emily köpte det och då ville jag typ också köpa. Så jag får lite för grupptrycket där. Jag vet inte om jag tycker de är så fina egentligen. Men... sporremmar i lack i alla fall. Och bettskivor. Bruna, gröna, svarta från Fager. Sen ett blingpannband som, alltså det vet inte, det här borde jag inte heller. Det här följer också för grupptrycket, för att Malin och Johanna köpte ett sånt här till Millan, alltså sin Millan. Då tänkte jag att Millan här kanske också vill ha, om hon vill ha något, alltså hon är ju fin i det här pannbandet. Men jag tänker om man vill ha något. Fast det är inga snabbkreppen på det här och jag kommer aldrig orka byta på detta tränset. För att det har liksom spännena i nacken, så att det kommer jag aldrig orka byta. Men på Bonnies kanske då. Bonnies kanske jag kommer orka byta hon och så här. Fast nej, det var finare. Ja, jag köpte ett pannband i alla fall. Ja, vi lägger det i pannbandslådan. Så. Sen köpte jag detta gröna schabraket. Och jag vet vad ni tänker nu. Sanna, hatar inte du PS? Jo, jag gör ju det. Men det är ES-schabrak jag hatar. Jag hatar inte i PS-schabrak egentligen. Förutom att jag inte tycker det är en fyrkantig kant. Plus att bara jag vet att personalen på PS har varit, de har aldrig varit otrevliga mot mig. Men jag har haft så många som har varit så dryga och otrevliga mot. Så därför liksom, det är bara en principsak. Men i alla fall, jag handlade faktiskt på PS. För att jag ville ha ett dressyrschabrak, ett grönt. Och jag kollade, jag letade hela fredagen och även på lördagen. Men det här var tyvärr det finaste jag kunde hitta och det var från PS. Så att, men helst hade jag velat att kanten skulle vara guld och inte silver, men det får duga. Jag ska ha det på träningen sen. Och när jag hade köpt den, vad fanns då i Börjes monter? Jo, en matchande fleece från Kingsland för 250 kronor. För att den är billig. Kunde jag stå emot då? Nej! Så att... Den är typ jättetunn fleece och sen är det funktionsmaterial för armarna. Matchar, alltså kolla här. Det är liksom, det här matchar ändå bra så att det fick bli så. Mer strumpor till Jessica. Ja, vi vann ju det på ett lotteri då. De var ju inte så fina kanske, men... De är säkert sköna, så det blir bra. Tape från Back on Track. Jag älskar, jag brukar använda deras nackkrage när jag känner att jag börjar få huvudvärk. Och det har faktiskt hjälpt jättemycket, så det stoppar verkligen huvudvärken. När jag känner liksom att det börjar spänna lite i nacken. Så tar jag på nackkragen och sen blir allt bra. ja, i alla fall. Så att det här är såna här tape. Med såna här mineralgrejer i, vad det nu är. Ja. Som ska vara bra. Här kan vi läsa lite. Hallå, fokus då. Så. Här kan ni läsa om ni vill. Men ja. Så att den kan man tejpa på. Så sitter den i typ så här. Alltså man kan typ duscha med den. Och, alltså flera gånger och sånt. Och den sitter kvar. Så att sjukt smidigt. Tejp. Sen var det bettet då från Fager. Men det visade jag det redo på idag. Sen. Med sån här ifrån Fager. Den smakar gott. Jag tror att det är morot. Ja, morotsmak på den. Så att det smakar gott för hästarna. Och det kan förhindra ifall man får skava av bettet och sådana grejer. Men lite god smak.
Och sista grejen är ifrån Koni. Jag använder deras hovbalsam som handkräm och till mugg och allt möjligt. Jag älskar verkligen den. Och det här är en liten uppdatering på den, kan man säga. Så den här är ännu bättre. Okej, men nu ska jag gå och packa hölet sånt innan träningen med Millan. Men vet ni vad jag kom på? Jag ska ha de gröna bettskivorna på Millan idag. Till det gröna så. Egentligen tycker jag att i dressyr måste för allt bara vara mörkblått eller vit. Men vi gör ett litet undantag. Nu har vi faktiskt suttit och fikat och lite sånt. Så att min träning börjar nu om 30 minuter. Jag har tagit in Millan. Så att hon står och äter lite müsli just nu. Eller hur, Millan? Ja. Yeah. Och jag har bytt ridbyxor. Jag kan inte ha de blåa ridbyxorna. Inte de blåa till dressyr överhuvudtaget. Men absolut inte till det gröna. Schabraket, nej, nej, nej. Och mina stövlar var inte putsade så jag red med dem i fredags. Annars brukar jag faktiskt putsa och så efter mig, men jag var så trött i fredags. Mm. Så det gjorde inte jag. Jag ska putsa dem och sätta på detta bettet på Millans träns och sen ska jag börja göra i ordningarna. Men alltså seriöst. Jag ångrar nu efter att jag hade velat köpa fler, alltså såna här schabrak från det märket. De låg så bra hela träningen och kostade 500 kronor inklusive brodyr. Nu i efterhand, varför tog vi brodyr? Men vi var lite övertrötta och så igår. Rolig grej då. Men ja. Alltså. Men allvarligt, varför? Det kan jag gå och beställa. Just det, byta bett. Det jobbiga när man byter bett, när bettringarna har olika storlek, så att jag kommer behöva ändra höjden på sidocykeln och sådana. Men ja. Men när detta sallubettet, visst såg det stabilt ut när jag red? Det gjorde det faktiskt. Och visst är det vackert? Ja. Jag tror Bonnie tyckte om det. Ja, nya sporrskydd skulle jag ju köpt på mässan. Jessica, har jag köpt några nya sporrskydd? Nope. Nej. Det fanns ju inga fina. Nej. Okej, okay, jag ska byta flis. Om du snurrar kameran ett varv så är jag ombytt när du snurrar tillbaks. Nej, du ska stå så att du ska få snurra. Snurra. Ska jag snurra? Du ska snurra. Wow. Jag sa ju det. Lite tunn. Ja, lite tunn. Och perfekt till våren. Eller så här. Med väst över. Mm. Just det, vår bettvärmaren. Det var bettvärmaren. Sen börjar vi göra i Milan. Så. Tada. Just det, bråttan. Just det, jag måste ha hörlurar också när jag rullar. Jag lägger ner mig fickan redan här. Musik. Fint. Ni är jättefina. Wow. Oj, oj, oj.
Så, klockan har blivit 6 och som ni ser så är vi då hemma på stallet. Uppenbarligen, ja, uppenbarligen så ja. Och alltså, vi har handlat lite på vägen, vi ska göra toast och dricka kaffe och kolla på Big Brother, yay. Och sen så ska vi tillbaka till stallet för att ta in hästarna, men det är först om några timmar så att vi ska chilla lite nu först och äta. Men, alltså hallå, jag har hämtat ut ett nytt paket också från proteinbolaget. Alltså, här i, jag vet inte vad det är, men det är någon ny smak på energidryck. Som jag inte vet vad det är för smak, och när jag väl öppnar paketet får jag tyvärr inte berätta det heller eftersom den lanseras typ i början på mars. Så att, men jag lovar att jag ska berätta så fort jag kan. Okej, ska jag öppna bara och så ser vi om jag tror att det är en god smak eller en äcklig smak. Det är nog ingen äcklig smak de har släppt, men om det är någon som faller mig i smaken. Oh my god, det här är jag så taggad på att få berätta för er vad det är för smak. Men det får jag inte göra nu. Men jag ska avsluta videon och jag vet inte hur bra eller dåligt jag har filmat. Det har varit lite stressigt i några dagar så jag vet inte riktigt hur den här vloggen blivit, men jag hoppas den är okej. Tack för att ni kollade och glöm inte att prenumerera. Okej, hejdå!